Alltså vi ska hoppa på saker. Väldigt märkligt, men det är lugnt. Det är coolt. Jag älskar att stampa, stampa, stampa på pottan. Pottan, det är ingen potta, det är en urna eller någonting. Hoppa, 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 smasha. Hoppa, hoppa, hoppa. Hoppa sönder varje barns dröm. Stampa sönder saker. Jo då. Nu har vi en massa grejer. Massa grejer har vi. Nu ska vi gå och köpa något. Vad kan vi köpa? Buy boost. Boots. Boosts. 20 spänn. Jag har 24 spänn. Åh, tre styrka. Gröna stävlar. Ja. Köp aura. Vad är en aura då? Vad är det här? 1,26 gånger. Okej, den här boostar någonting. Den boostar. Men jag vill ha djur! Kolla på mig i mina gröna tofflor! Woho! Jag är så glad! Jag gröna vet mina tofflor! 68 spänn för ett ägg. Japp, jag ska ta den. Men först ska jag ta och hoppa sönder lite saker. Hej ja, hopp, hoppa, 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 hoppa sönder alla fina saker. Wapapp, jäklar, den här blir väldigt... Den är inte styr för mig. Men vadå, en TV? Den är jättetung. Stung, det blir små saker. Hoppa. Hoppa, bang, bang, bang. Mina stövlar är ju också grym alltså. Vad är det som skiner där? Vad är det? Vad är det som skiner? Va? VIP-objekt? Men jag är ju VIP, jag är loser! Finns det inga loser-saker att hoppa sönder? Nej. Bang, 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 bang. Ge mig massa cash, jag vill ha mera cash. Men det finns inga liksom... Nej, man har inga ryggsäck och sådana saker här. Utan det är bara stampa. Stampa, stampa, stampa. Hoppa, hoppa, hoppa. Vem har hoppat mest? Jäklar, någon har 4,3 miljarder! Och jag har 25 kronor. Det är så fattig som man nästan kan bli. Jag är den fattigaste i hela världen. Tråkigt, men sant. Vad ska jag säga då? Ingenting. Hoppa sönder. Hoppa, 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 hoppa. Premium-ägg, glöm det kompis. Det finns ingenting premium med mig. Skills. Ooh. Vad är det då? Stronger pets med wet. Ta mig härifrån. Ta mig långt härifrån. Vad är det här? Skriftrullar. Destroy tre karibor. Aha, redeem. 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 Redeem, okej. Man får massa poäng. Vad kan man göra för de här pillerbumsarna? Är det dem man kan köpa auras för? Skills abilities menar jag. När kan jag unlocka de här? Aha. Står jag där uppe i pucko. 5,6 miljoner! Vi har 52 spänn! Alltså gud vilken fattig lapp! Pets. Pets, pets. Men jag ska gå och köpa mig pet. Åh, vad är det här? Stryk. Jag fick ingen stryk, men där borta finns det pet. Men den kostar ju 68. Köpa ner boots. Men alltså, 66 kronor för nästa! Har du ingenting billigare, kompis? Herregud! Måste man springa ut och vara fattig hela dagen, eller? Nej, fy! Den här ska jag ta sönder. Stappa sönder bossen, så blir mormor arg! Hoppa, hoppa, stampa! De är jättefula. Jag är inte alldeles skön att de är fina. Kan jag få göra det? Stackars mig. Jag hoppar ju som en åsna. Hoppa, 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 hoppa. Åsa, om du kan gå och köpa kul. Hoppa, lycka. Hej, hej, hej. Jag är så glad att jag ska få mitt första djur. Hej, hej. Så får jag. Utan, hoppa. Ge mig en kanin. Får jag en kanin, tack. Jag fick en ful kanin. Eller hare. Benny! Jag fick en Benny! En funny Benny! Hej Benny, vill du komma hit och leka Benny? Equip min lilla Benny! Benny, jag ska kalla den för Benny Bananbunny. Bennys bananer! Men nu tog du alla mina pengar! Men gud, vilken tjock, ful kanin har det! Kan djuren hoppa också? Ha! Hoppa!
Hoppa. Men vad gör hans djur på min? Varför hoppar den här för? Alltså det tar ju hundratals år att stampa sönder en sån här box. Jag vill ha bättre stampa sönder hoppstövlar! Hoppa, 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 hoppa. Hoppas jag får pengar, även fast han hoppar här. Annars så blir jag väldigt arg. 32 spänn, det var ju det löjligaste. Gud, alltså vad lite pengar man får. Man får så lite pengar. Jag behöver, hur mycket behövde jag? 60 spänn någonting. 60 corona sätter över jag, men jag är en fattig bra. Alltså. Stampa saker och borta, jag har inte fan på mig. Bara 3 timmar av den här dagen. Vet du vad den är? 57 för en bas. Alltså jag är ganska svag. Så nu. Nu springer jag. Nu sticker jag. Och köper mig. Något bättre. Ska jag köpa sätta på ett till djur eller? Jag vet inte. Berätta just nu bara. Vad vill ni säga? Jag vill inte snacka mer. Jag har fullt upp med andra saker att göra. Cool. Köp upp. Gånger 7. Gånger 7 styrka. Oj, oj, oj. Gula fina stämmorna. Inte gud vad fina stövlar, utan gula fina stövlar. Vad det finns för saker här då? Är det några saker som är lätt som sänder? 160 eller? Hoppa. Håre, håre, håre kan ni! Hoppa! Åh, pikanska är ganska fin! Hoppa, hopp! Men vart är alla människor? Det är ganska, det är inte så många. Det är några som spelar, men det är ingen här i närheten. Jag önskar att jag kunde fightas och kunde hoppa och stampa på varandra. Det vore jättekul. Vad är det här? Starter area. Vad är detta då? Hatt. Hur fixar man en hatt? Jag vill också ha en hatt ju, snälla! Jag vill ha en hatt. De kallar mig ibland för Mr. Hatson. Men det är inte det här spelet. För jag är Mr. Mössan, Mr. Mössan. Jag hoppas att jag antar, jag hoppas att jag antar. Och plantar som en tramsare. Det står någonting på den där. Klippa där, jag går kolla. Då ska jag kolla vad som står här. Det kanske är en hemlig ingång till Ågrotta! Hoppa, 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 hoppa. Hoppa med din fula, fula toffla. Hoppa, vart tog min hare där? Han har gått och... Där är han. Hörru, vad gör du för något? Varför hoppar du på den där för? Jag vill inte ha till att hoppa på den, koko. Alltså den där är karen, han är helt koko. Vad gör han? Man går ut och hoppar på sånt som heter bil. Vad är det här? Stomper. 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 Pamper. Domper. Jag hoppar. Hoppar. Stomp. Stampa. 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 Och hoppa. Vart tog haren vägen nu då? Alltså jag har ingen koll på den här haren. Han håller på att hålla runt alldeles för mycket. Men nu är jag missat mycket kiss. Här, då har jag börjat hoppa för att hoppa. Fortsätter du att hoppa sönder den här för? Nu har jag fått någonting nytt här. Där. Rädda in! Så. Oh ja! Bra jobbat, Hare Harsson! Ha det så bra, killen! Vi ses. Det där var väldigt udda bunny alltså. Bye, boots. Men det är för dyrt! Varför är allting så skärtigt? Hur många djur kan man ha förresten? Fyra, är det verkligen säkert det? Brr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 r
Gick vip, och den var ju bra. Den var ju feta bra. Okej, mina fula djur, nu drar vi. Ska vi hoppas den är en tv? Jäklar, den är ju för. Den är ju för. Hopp. Hoppa på potten. Hoppa på basen. Jag och mina djur, vi hoppar och stampar sönder saker. Vi är ganska sent, men det är lugnt. Vi kan bli bättre, men någon annan dag. Vi ses.